Välkommen till Morningstar. Jag sitter nere vid en liten kaj här. Ska jag säga, ligger det båtar, en fiskebåt där och där är en fiskebåt. Och kolla på den fiskebåten där borta. Jag ska zooma in den. Ska du se att det står här att LL363 står det. Och LL, det brukar betyda Lysekil, att den båten kommer från Lysekil. Jag hör den hemma liksom. Och det är lite konstigt, för jag är nämligen i Stockholm. Det är konstigt att det är en båt från Lysekil här, det fattar inte jag. Men i alla fall brukar man kunna se. Nu ser man inte det på alla, för den här båten förresten, den har inget, det vet man inte alls var den kommer från. Men de brukar ha en hemmahamn dit de hör hemma. Och står det LL brukar det betyda Lysekil. Står det VG betyder Varberg. FG betyder Falkenberg. Så alltså, lite så man vet varifrån den kommer. Har du tänkt på bland annat när man ser sådana som är kristna, så brukar de alla, och man måste inte ha det, men många har ett kors runt halsen. För att tala om att ja, jag hör till Jesus. Och det är min hemmahamn att vara där. Det är ganska smart. Nu är det ju en del som har kors som inte tror, det stämmer inte hela vägen. Och en del båtar som står Lysekil på finns i Stockholm, det är ingen ordning på allting. Men det är ändå ganska bra, för då kan man veta. Ett kors, aha, det är en till som tror det. Och då kan man liksom känna att ja, jag är inte ensam i min tro. När man träffar någon med kors. Så det är bra. Jag kan tänka mig att om en fiskebåt från Lysekil kommer till Stockholm och ser en annan från Stockholm, då blir de kompisar. Men träffar du någon, om du är kristen och träffar någon med kors, då kan du veta att det är säkert en som är kristen också. Det är lite bra. Nu får du ha en bra dag. Så ses vi imorgon igen. Ha det bra. Hej då.